Ja, det var Hadler Johansson och döttrarnas Jessica Hadlersdotter som får att spela live tonlock för Jockon här i kväll. Och Hadler tog även näkra för framförst samman med Jessica. Och hur ser det? Det ordentligt stottligt. Det var så just att Kjell Pride var här. Att det var Jessica 12 år, nu är 14 år. Och det kvällte sier vi igjen, det hon komma, synes jeg sammen med meg kveld, det vil du gjerne, så det var et ordentlig opplevelse. Og så tycker vi også at det opplevelse ved her kveld, altså det at hon har nästan valgt sannsyn her, så er bare vi. Här har tid så spalt nästa samman. Heima har du spalt nekst sammen, og hon er også via neste fløen kommer Smile, synger vimmer her. Men jeg halte ikke vidt å opptrekke så nekst sammen, det halte ikke. Nei, en 4-5 ferne eller så. Nei, 2 fer. Det blir ganska morgot i framtiden. Ja, det er GT, det er akkurat som at Jessica er ordentlig ved fram, og vi ivast om hon skulle lave gitar kveld og østen, men helt vidt, det var ganske nemmast at gjøre det på hendamaten, så jeg tykker at hon kommer størst fram etter. Jessica, hvordan er det å spille sammen med pappa til noen? Sitter ordentlig vel. Det är ordentligt väl. Så det börjar vi att jag attlar mig omgång till jag skulle synja pappa. Men så skulle jag gärna för synja i utvarsen live. Och så får det, och nu får jag att. Vad tänkte du så om tonlocken till pappa till någon? Alltså jag är inte lust att själv hvis jag skulle lust att hemma, men jag tycker väl synja det. Damer där annars country tonlock? Lust att Taylor Swift. Kvanta. Kvann annan tonlock damer där så och kväpplay att annars synja? Allt. Jag lust att ödlon och jag tycker mig att lust synja allt och jag ska bara synja. Att du så att göra näck mer vid tonlocken? Ja. Hadler, hvis du skal lysa Jessica som en sångkvinna, hva kan du så si om henne? Jeg kan si at om Jessica at hon har jo sin egna stil. Ibland men faktisk slett ikke på det som hon utvikler seg. Onkte kommer hun opp og spyr, babba, hvordan strekker man A-moll, og så viser jeg i A-moll, og så får hon nyrette, som man sier. Hon utvikler seg selv og har sin egna stil, så jeg har alltid ordentlig stått litt. Så er det som vil jeg lyse henne. Hon synger ordentlig godt. Kan hon innanför i framtiden för att tacka över ett till? Saktans, jag skulle alltid hon är långt jag vet alltid så tog jag alltid jag inte lån profil kvar lucka som för att framhäva henne sånt där. Och jag tycker att folk kan ta väl emot det, det var skivast. Så är det alltid att ta kan något flöva upp och hur så gånger vi då? Det går ordentligt gott. Alltså vet jag var inspalt och hade sommarslåren hemma nu alla hemma det var så. Jag var från Nashville, han har varit spalt in så nu är resten upp till Lockon. Och vi kommer näka väl alla. Så det är först i maj eller så kommer flövan ut. Kvar först så bjöd och att nu inte flövan chatta. Så får jag bjöd där 13 förskar nu spelat nu Sanchez som de hade hört för. Och såna synte lösande blanda chankra kanske. Ta country in i mig men så synte blanda mer först så. Och så vart det omsett 17 till längst. Hur du annars näck annars skråne? Det forskjellige skrånene, det kanskje det som mest spennende, det kanskje utenlandet i Eløsnon. Vi skulle ha en større festival i Silkeborg, Danmark, og så akkurat i Esterøyge, og så det det som spennende, det som hender utenfor i Øtjanar. Och tidigare så kom ner Kvann i kväll till Tipa skulle så framför oss hemma ner Kvann live och kvärt för att hitta spela för och kväll. Den fjärde sangren faktiskt alltså vi synger nek samman så lösa the speed of the sound of loneliness det nummer 8 det första flowne och den nästa Jessica det en sånger till Billy Ray Cyrus och Miley Ray Cyrus. Ja men så får jag säga just väl till be. Tack för det.